Okej, okay. Den första lektionen om matematik i matematik 2b handlar om negativa tal. Det använder vi när vi lånar och vi har inget sparande, så har man kredit. Då har man negativ i sitt sparande, om man säger så. Det finns också som heter minusgrader när det handlar om temperatur. Då är det vatten blir is då. Man tänker på hur kallt det är. I addition och subtraktion så använder vi två särskilda regler. Det är exakt samma för dem. Så det är två olika tecken intill varandra kan ersättas med ett minustecken. Vi tänker så här att negativ så ersätter vi med minustecken före, men däremot positiv så ersätter vi plustecken före. Så om vi har addition då till exempel, minus 3 plus minus 3 till exempel. Den som är viktigt att ni måste kunna är de som är intill varandra. Den där trean, minus 3 där i första, här, den här där, det har ingen betydelse med tecken. Så vi kan göra är att ersätta den serien med minus ett minustecken. Så vi har minus 3, ett minustecken. Så har vi minus 6, det är ganska kallt egentligen. Den har sjunkit om man säger så. En till. Till exempel vi har 5 minus och sen säger vi plus 2 där. Den där plus 2 betecknas bara med att det är ett positiv. Ibland skriver man inte, så skriver man bara så. Så har man förstått att det är positiv där. Så det är exakt samma som vi gjorde, ersätta med negativt tal, negativtecken eller minustecken. Så har man positivt 3. Men däremot om det är lika så har vi till exempel ersätt lika nu då, minus 5 minus minus 3 till exempel. Så har vi de två nu då, de två som är intill varandra som är minus. Så vi kan ersätta den med ett plustecken. Så blir det minus 2 då. Alltså det blir varmare 3 steg om man ser så. En till, till exempel vi har 5 minus minus 10 till exempel. Så har vi 5 plus 10. Då har man 15. Det finns också regler för multiplikation och division. Det är exakt samma. Vad ska man tänka då? Den säger så här. Delar det också. Du har olika tecken ger ett negativt resultat. Olika tecken ger ett positivt resultat. Till exempel nu då. Vi har minus 4 multiplicerar med 5 till exempel. Så har vi ett negativ där, den här. Och en positiv den. Så har vi multiplicerar man med bara 4 multiplicerar med 5 är 20. Och sen vi skulle ha negativt resultat. Detsamma när vi har 4 multiplicerar med negativ 5. Så har vi också exakt samma. Har vi 3 till exempel. Vi har 4 minus 5 multiplicerar med minus 5, minus 4 menade jag, multiplicerar med minus 5 multiplicerar med negativ 2 säger jag. Det är bra att säga negativ också. Då har man den här och den där. Är det den där likatecken ger ett positivt resultat. Så om vi säger så här nu då. Den här blir positiv så vi har 20. Alltså 4 gånger 5. Sen vi har fortfarande den där. Så har vi ett positiv och en negativ. Så det är den regler som vi ska använda. Så har vi ett negativt resultat.
Och som sagt, exakt samma som gäller för division. Lika tecken, så har vi minus negativ 4 multiplicerat negativ 5. Lika med positiv. Resultat blir det då. Så har vi ett positivt. Om vi har 4 stycken lika, till exempel. Alltså den här är lika, ger positiv. Och den här är lika, ger positiv. Så positiv och positiv blir det positiv. Då ger ett positivt tecken. Det var det om negativa tal.